För mig var det väldigt, kom som en blixt från klar himmel. Va? Vad är det sant? Det kan inte vara sant. Men då visade det sig att det skivbolag som vi var knutna till när vi spelade in den här låten i början på 80-talet, det har köpts upp, eller rättare sagt, det spelades in på ett bolag och sen gick det över till ett bolag som heter Musiknätet Vaxholm, som inte finns kvar längre. Och de köptes upp av ett stort amerikanskt bolag som heter Universal, som har varit med och producerat de här reklamfilmerna. Och dessutom få betalt för det. Det gör det hela ännu konstigare. Lite med glimten i ögat. Är du miljonär nu? Men vi har färre skulder. Jag har just gjort en egen skiva och det har ju kostat. Va? Så att det har ju räddat det, måste jag säga. Fast inte helt. Du kan inte gå in på hur mycket ni har fått för... Jag vet inte hur mycket vi har fått. Men det rör sig om sexsiffriga tal i alla fall. Har du hört någonting från de andra från Norrlåta? Vad de har tyckt om att de har spelat på Super Bowl? Ja, Mikael som har gjort texten, den svenska texten, han har förhandlat med Universal. Och de andra har ju bara tyckt att det är kul. Ja, det tycker jag också på något sätt. Det är så märkligt. Det är inget man hade tänkt på då när vi gjorde låten.